Hallå där allesammans, det var MKR här ifrån Value Town. Idag tänkte jag visa er hur man hittar vårt homegame på Party Poker. Och det är inte så svårt som man kan tro. Det första som krävs är såklart att man har ett konto på Party Poker, och har man inte det så får man gärna registrera sig via våran länk som vi publicerar där ni kommer hitta det. När ni väl har skapat ett konto och har loggat in med BankID så klickar man här uppe på poker, se till att man är här inne och sen att man klickar på turneringar här. För då får ni upp turneringslobbyn och då ska man ju hitta turneringen, och det enklaste är egentligen att söka på namnet. Då söker man på value här. Man kan också hitta det genom att klicka på begränsat så får man scrolla lite, men det enklaste är såklart att söka efter namnet. Och nu vill vi registrera turneringen. Det gör då är att vi klickar här. Så får vi upp den här rutan. Och här kan vi se lite turneringsinformation och så. Och då har vi ju registrerat dig till $11. Och det är det vi vill göra. Vi vill registrera oss på turneringen. Så då klickar vi här. Då får vi upp. Vi ska se om vi får upp den här rutan. Ja, precis. Och där står det ange lösenord. Och lösenordet för den här turneringen är ju home game. Så då skriver vi in, det är alltså homegame, HOMEGAME. Och sen köp in till turneringen. Då klickar vi här. Och då kommer upp registreringen lyckades. Och vi har nu registrerat turneringen som kommer börja klockan 19.00 25 april 2021. Och beroende på när ni tittar här så kan det vara ett annat datum såklart. Men stort tack för att ni kikade. Är det så att ni har några frågor så kan ni lägga det i kommentarsfältet i den medien som det här läggs ut på. Så syns vi på borden och fightas. Ha det bra så länge. Hej då!